I den här videon kan du lära dig hur man sorterar och slänger sopor i Sverige. Här har vi flera sopkärl. I dessa sopkärl slänger du dina förpackningar och annat skräp. Vi börjar med det första kärlet. Här står metallförpackningar. Här kan man slänga konservburkar, kapsyler, rena färgburkar, aluminiumformar, aluminiumfolie. Här finns det många förpackningar. Och man får absolut inte slänga färgburkar med rester, elavfall och annat som inte hör till det här kärlet. I kärlet för tidningar får man slänga tidningar, broschyrer, kataloger, reklamblad. Man får inte slänga kartong, wellpapp och kuvert. Nu var det tyvärr någon som slängde några burkar och flaskor här. Det får man inte göra. Man får inte slänga kuvert eftersom de har lim. Det här kärlet är för glas. Här får man lägga flaskor, burkar och övriga glasförpackningar. Här får man inte slänga porslin, keramik, glödlampor och så vidare. Här behöver man inte sortera färgad och ofärgad glas, men i många städer i Sverige måste man sortera även färgad glas från ofärgad glas. Så du måste kolla noga där du bor hur du ska sortera glas. Här slänger man pappersförpackningar och det är till exempel kartong, mejeriförpackningar, pappersmuggar och andra rengjorda förpackningar. De måste alltså vara rena. Man får inte slänga pappersförpackningar med matrester. Här slänger man plastförpackningar. Till exempel flaskor, burkar och lock, bärkassar, plastfolie, brödpåsar och övriga plastförpackningar. Förpackningarna måste vara rena. Man får inte slänga matavfall. Här är restavfall. Här får man slänga det som inte går att sortera. Till exempel trasiga kläder, blöjor, glas och porslin, diskborstar, disktrasor, dammsugarpåsar, kuvert och klisterlappar. Man får inte slänga matavfall, farligt avfall, förpackningar, tidningar och allt annat som vi har gått igenom. Det här är ett kärl för matavfall. Här får man slänga matrester, råa och tillagade, frukt- och grönsaksrester, ägg, även äggskal, bröd, kaffesump och kaffefilter, teblad och tepåsar, hushållspapper och snittblommor. Här får man inte slänga tobak, fimpar och snus, blöjor och bindor, tyg, innehållet i dammsugarpåsen, kattsand, sand, jord, lera och grus, glas, metall och grillkol. Här lägger man också all matavfall i speciella papperspåsar. Nu vet du hur du ska ta hand om dina sopor. Kolla gärna vad som gäller i din kommun, i ditt område. Och sortera gärna korrekt så att vi kan bidra till en bättre miljö. Och på min kanal kan du lära dig mer svenska, så kom ihåg att prenumerera.